turn left. Tjena Fabbe. Tjena Oliver, läget? Det är bra. Är du på G? Jag svänger av stora vägen här nu in mot ert förråd, så att jag borde vara verkligen i närheten. Ja, du kommer komma till en stor grind, sen har du det här stora fordonstältet som du ser inne på grinden. Men då, när du ser det framför, jag kan fara eller hur om du vill. För om du svänger av från Örbyvägen, borde du vara, det är bara det första till vänster i princip, när du har kommit upp där. Jag ska säga, jag står här vid rödljuset nu. Jaha, ja, det är lugnt. Vad gör ni idag då? Jag sitter och lyssnar på ett seminarium halva dagen nu om smoltutsättningar och kompensationsutsättningar. Det är länsstyrelsen som anordnar det, så de har ett sånt varje år. Det brukar vara jätteöppet. Ser du det därifrån? Ja, är liksom dörren öppen? Ja, det är öppet rakt fram. Då kan du bara köra in i det där fordonstältet, och så på höger sida en bit in så står våra båtar uppradade. Det är en hydrocopter och en booster. Cool. Och så bara ställ dig bredvid båtarna där, så vet vi. Okej hörni, här är sälnätet som vi har samlat ihop till, och här är Stockholms stads olika båtar de har, några av dem. Så vi ställer ner det här sälnätet här någonstans, jag ställer det här bakom. Jag har faktiskt inte tittat på sälnätet än, så vi kan göra det lite snabbt bara. Och sen vi ska faktiskt åka och göra lite roliga provfisken och grejer här om ett tag. I närheten av morarna. Okej, coolt. Här ligger alltså sälnätet. Det är så jäkla grovt nät där. Det är väldigt, väldigt fint ut där. Riktigt häftigt. Så här är sälnätet alltså. Och det ska bli kul att se det in action sen. Men som sagt hörni, nu har vi lämnat sälnätet till Stockholms stad. Vi låter dem ta det ut till morarna vid Gålö. Vi ska faktiskt dit och göra lite provfiskeuppdrag senare med länsstyrelsen. Och göra en hel del andra grejer. Så jag hoppas att vi kan komma tillbaks och se hur det här nätet är monterat. Och kanske även besöka havsöringsodlingen och prata lite fisketillsyn, fiskevård allmänt. Och se hur de arbetar med saker och ting där på stan. Så riktigt kul att de har fått sälnätet nu, och jag hade gärna åkt ut och satt det på plats själv, men det är ingen lucka här när vi kunde göra det tillsammans, så vi får återkomma till det.